En kristdemokratisk politiker för Dalarna som inte talar dalmål. Hur då? Ja, jag blev inte utvisad från Dalarna. Det är många som har flyttat till Dalarna. Jag har bott där i 26 år och trivs väldigt bra och därför bor jag kvar. Och nu har jag fått förtroende som den första från Mora att bli riksdagsman. Vi har inte haft en riksdagsman från Mora sedan 70-talet. Hur vill du hjälpa Dalarna då? Tryggare Dalarna med fler jobb i hela länet. Inte bara Falun-Borlänge utan i alla 15 kommunerna. Och det har jag jobbat för i riksdagens skatteutskott. På vilket sätt? Sänka skatter för löntagare, för företag, ta bort förmögenhetsskatten, få ner fastighetsskatten till en rimlig nivå, skapa bättre förutsättningar för jobb, företagande och att det finns ekonomi också hos privatpersoner som man kan köpa. Hur kan sänkt skatt hjälpa att mota arbetslöshet? Jag har människor mer pengar i plånboken så blir det en större efterfrågan i ekonomin. Men också att företagen har en bättre ekonomisk bas om deras kostnader är mindre. De vågar investera mer, satsa mer, större framtidstro. Kristdemokraterna talar väldigt mycket om familjen. Hur ser ni på föräldraförsäkringen? Jag vill faktiskt att Kristdemokraterna skulle kalla sig Familjepartiet Kristdemokraterna. För vi är Familjepartiet i Sverige. Vi inser att det är Sveriges viktigaste och världens viktigaste enhet, det är familjen. Föräldraförsäkringen vill vi att föräldrarna själva ska få bestämma. Vid köksbordet eller vid soffan eller vad de nu bestämmer detta. Det ska inte politiker bestämma om. Och därför är vi väldigt mycket emot den här tvångsdelningen som vänsterkartellen vill införa. Men är det inte jämställt att föräldrarna får dela lika? Det är väldigt jämställt om föräldrarna bestämmer vad de själva vill. Jämställdhet innebär inte att det är lika många månader för mamman och pappan, utan det, jämställdhet är att de bestämmer det här är bäst för oss. Det kan vara mer månader för pappan, kan vara mer månader för mamman, men det ska man bestämma själva. Det ska inte politiker här nere i Stockholm i riksdagshuset, allra minst Lennart Sacrelius, bestämma om. Det ska man bestämma själv. Kristdemokraterna går till val på att man inte ska tvinga människor att dela sin föräldraförsäkring.